Fuserad saltelektrolys är en elektrolysmetod i vilken inget vattenhaltigt medium, men en varmsmält salt tjänar som elektrolyt. Det används för produktion och utvinning av aluminium, alla alkalimetaller och alkaliska jordartsmetaller i de flesta. De också beror på vissa plaster, ger också metoden fluoraklor. Eftersom den så kallade basmetaller kalium, natrium, magnesium och aluminium är i den elektrokemiska serien under hydronium-ion, de kan inte deponeras genom elektrolys av vattenlösningar. Dessutom kan fluor inte deponeras med hjälp av elektrolys i vattenhaltig lösning, som hydroxidoner och syra är mindre elektronegativ än detta. För produktion, bland annat dessa ämnen kan därför tillämpas elektrolys av en smält av deras salter, var processen dess namn. Principen är baserad på de elektriskt laddade ioner är fritt rörliga i smälta salter och dessa kan oxideras eller reduceras genom elektrisk ström. De negativt laddade kloridjoner migrerar i smältan till den positivt laddade grafitanod. De avger elektroner och oxideras till kloratomer. De positivt laddade natriumjoner migrerar till den negativt laddade järnkatod. De tar elektroner och reduceras till natriumatomer. Den engelska kemisten Humphry Davy ledde 1807 först ett smält salt elektrolys igenom. Han kunde vinna elementet kalium i kalium.